abu. Har du varit här och lekt Lash Alive? Ja. Men låt mig hugga så du kan ramla. Eller ramlar jag nu? Ja, men jag ser det. Varför ser du skjut? Ser du det? Jag håller på att dö och du bara, jag knockar! Det är så här, Bode. Hallå, vänta, möter du några andra? Men ja, men det är så är pjolar. Sätt av dig. Oh, det är bättre. Jag dricker min kök här. Ja, jag har 400. Det här är mina minus. Det är 94. Jag har large med. Jag är fullt. Jag gillar att jag får. Det är dropp där. Jag tar en med och kan du ta. Okej, jag täppar näsan och har det på. Men varför tittade du upp? Oj. Ska vi ta dropp för alla ser det. Men det är väl inte riktigt. Tack. Men Lucas, du är väl bra på så precis ska. Jag är inte bra med det. Tack. Jag lår spänn. Ja, eller gör jag det? Ja, det gör jag. Kul. Nej, någon har stackat glider. Tänk vilken tur de har. Nej, det är ingen lag. Åh, men det är sån här. Kolla. Ja, det är det. Det är det. Ska du 105 på den andra?
Nu ska jag döda den här bort. Nej, det Lukas! Nej! Den här ska jag göra fem på. Får jag döda? Men du, följ med. Följ med mig. Jag ser mig lugnig. Han var easy. Jag råkade hålla i A när jag skulle skjuta. Vi går. Men vi, ja, det är lite mystery här. Vi, varför kampar vi inte? Jo, nej, men man orkar senare när det typ är sju spelare. Eller vi kör du och så är det lite svårt att kampa. Ja, men där är till exempel en Guleberg. Han är lite Guleberg. Han är Guleberg. Ska jag skjuta ner? Då får man skjuta. Det är helt okej. Men det här är en pro. Jag menar, han är solo. Men han är ju pro som jag tar. Det är pro som brukar vara noobs. Jag vet inte. Det här får jag känna att jag ska gå pro eller en. Jag gick iväg. Han är fegis. Okej, nu kommer en duo framför oss. Men jag håller på. Okej, där är den där proen. Ska vi få dricka min lilla min i fredag? I Botwitch. Ja. Då var sagan slut. Eller inte. Mot min skala, alltså. Alltså, är det nu tittarna, va? Du får inte... Nu kan jag börja campa. Jag vet inte hur mycket är det, va? För jag är det tjock. Pjom, pjom, pjom. Jag tänkte pjomma lite. Pjom, pjom. Man bara öppnar en dörr. Åh, det var en dörr där. Då. Nej, jag tänkte bara, haha, här är jag. Kom igen. Först du var typ det jag skulle göra. Nej, jag ska inte skjuta nu. Pistol, pjom, pjom, pistol, pjom, pjom, pistol. Men jag tycker... Jag vet inte vad jag tänker. Nej, jag vet inte. Det är smärtsamt. Yeah, I know. Nej, jag har gett lite aura på skaran. Jag gör så här. Ja, den är där. Supersnabbt. Man behöver launchpad i slutet. För I'm a camper. Alltså, jag ska lyssna på mitt in. För jag sa innan. Men 28 skriver det, så... Ah! Det var faktiskt fientligt. Men han var ju kanske modig. Nej, jag skojar.
Skoja bara. Är det svaret på det? Fast jag kommer ju sitta som en stjärna, eller som solen om jag åker upp där. Och det är inte riktigt roligast. En sol. Okej, Hans. Men det är fyra spelare än du åkte upp. Det betyder att... Japp. Vad är det? Gulp. Gulp, en med gulp. Hur ska man göra sånt när gjorde igår dagen så länge? Det ska vara en. Japp, så gjorde jag. Typ. Ett fett skrivet där. Men här är perfekt att gå tillbaka stugan. Till alla tre, eller alla fyra bara. Och darrar sönder och gömmer sig här. Så det var perfekt, alla gillar det. Men den sista! Jag vill luta! Ska man sitta här eller? Kör honom. Jag ska köra min racerbil. Det är fyra kanter. Japp. Nej, men jag väntar här. Nu är det en som kollar på mig. Ja, det var du. Jag visste inte. Jag kollade den nyss. Där är rakt. Jag vet inte. Där är vi. Kör på den lille Ben. Men sluta. Hur fick jag få det? Underscore man. Men jag vet inte hur ska. Jag var riktigt bra med skor alltså.